God morgon och välkomna till 3 december. Det är en tidig morgon här för Polski. Men jag tänkte det, många av de här avsnitten ska ju egentligen spelas upp på morgonen. Och då ska jag också vara trött, precis som ni är. Så jag tänkte att vi kör igång några avsnitt av... Inte några, vi kör igång det här avsnittet av Immortals Phoenix Rising Baby Cakes. Det har varit jättekul en resa hittills på 2 avsnitt där det 3D har varit spännande. Nu ser vi hur det här fortsätter. Vi har ju... Låst upp den 3D, ja. Jag har kaffet. Jag dricker alltid mitt kaffe med lite mjölk. Hoppas ni gör detsamma. Men de här lyrsen som vi körde igår... Baby, vad är det med dem? Får lära mig det sen. Jag hoppas att man får det sen. Då kommer jag åka direkt hit. Jag tror man kan färdskrävla. Men vi ska ta oss upp på observatoriet nu. Och sen så flyger vi ner. Jag tror att vi är färdiga med det vi behöver göra här. För tillfället. Nu har lite pomgranates här. Det känns som att det är mysigt. Du vet. Plattformsspel fast ändå inte det här. Jag gillar det. Jag gillar det här spelet. De såg de här grejerna. Man kanske kan se väl på de här. Vet. Nej. Än så länge. Det här spelet är väldigt trevligt. Gemytligt. Kul. Jag tror inte vi kan komma upp där. Jag får göra så här. Flyg min gode. Vi har ju... Det staminan den till höger, din dumme jävel. Jag har inte tänkt på det. Ni ser till vänster där nere under mig. Har vi pomegranate. Healing potions. Och så har vi mana potion. Eller stamina potion är det. Så att när jag är uppe och fucking nästan ramlar ner, ska jag ta en sån potion tror jag. Så kan jag få mer stamina. Har jag en burkeröst nu, så blir jag ursäkt för det. Vi satte på den här igår. Den gjorde ingenting mer än så, eller? Det verkar inte som det. Ja, då ska jag flyga till Hall of Gods. Gör vi. Madon. Baby, det här blir fint nu. Här är det. Well of Eternal Spring. Åh, det är blommor där. Oh my god. Ja, det blir inte mysigare än så här. Det ska ju ni ha klart för er. Jag plockar fikon och grejer nu. Hallå så. Är ni bråk? Jag tror inte de är bråkstakar. De däremot. Du trubbles här borta. Vi har ett gäng som vaktar en kista. Ni vet mig. Det kan inte jag trubblera. Dem dufus. Oh. Men här. Det är så godkänt. Ja. Måste sån heavy attack. Det här jag undrar. Jag vill när de är stand så vill jag finish them off med en snygg move. Så jag hoppas vi kan låsa upp det. Det är en viktig sak, kan jag tycka. Loot. God morgon, loot. Forbidden Lay. Forbidden Labrys. Vi har en ny yxa, de är...
Plus 40 damage for 6 sekunder om perfect parry. Mm, den tar vi. 100%. Den var snygg också dock. Den hade en glow till sig. Jag undrar hur det är med looten, om den är så här random och att det är olika loot och sånt shit. Eller om det är en fast loot som alltid kommer vara där. Är det bråksaga här uppe eller vad är det här? Baby, det är björnar, mannen. Jag undrar om jag kan ta de här. Man kan det så ett proffs visst, men... I annars på en. Oh. Det var inte bra. Jag tror jag kan ta dem här. Min stamina är bröst. Den är bust. Wow, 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 wow. Vi skippar björnar just nu. Jag känner att min stamina är weak. Jag var weak där. Det står jag sänded. Det var inte bra. Inte bra. Så då börjar vi där vi avslutar kistan. Men när björnarna kommer inte ta mig an igen. Inte en chans. Hall of Gods, nu är det här nit. Hit vill jag, för att jag antar att vi kan låsa upp en ny ability här. Så vad handlar om är vakterna här. Inga problem. Perfect parry. Vad fan är jag nu eller? Yeah boy. Farsighted. Det här är ju... Hon landar på en easy graze nu. På sina tassar. Helping the animoi. En pusselbana. Vi börjar dra om en pusselbana. Varför inte? Okej. Okay. Mm. Vad menar jag? Vad fan? Varför ivrar jag senare? Men vad fan? Jag ivrar igen. Ut med det därifrån. Ja. Jag måste lossa rätt nu. Där har vi dig. Min morgonröst kan tendera att bli lite burkig. Och när jag menar burkig, det kan vara svårt för er att höra vad jag säger. Att den blir rätt så... Den blir buss, blir den. Med buss menar jag... Den har samma frekvens som en buss. Typ. Ibland, när jag var yngre, så gjorde det som en rolig grej. Att det hade en sån morgonröst så kunde jag... Härma resonansen från en buss. Genom att sitta bakom och säga för jag är ganska, som sagt, jag vill inte tappa ner den här nu. Chilla nu. Den här är rätt så låg hastighet och så jag är lite ärlig med, det här är lite läskigt. Min stamina är weak. Varför är den weak för? Babies, jag hade ju en armor som gjorde mig inte så weak väl. Då fylls stamina on hit.
plus en till stamina chunks, den ska jag ha. Om jag hittar någon så är det en helt annan sak liksom. Där är vi bollen. Okej, okay. Det här blir väldigt avancerat helt plötsligt. Okej. Okay. Så det här. Får den falla över då eller? Det hoppas jag. Det var viktigt att jag stannar här. Det var en. Babys, hur tänkte ni här då? Det är svårt att se den. Jävla vad fler. Nej! Nej nu. Och så flyger vi hit och tar hand om det här. Manuellt. Inte snabbt nu. Uff, jag fick det på mig, vet du. Oh my god. Jag tog en leap of faith där. Det var en leap of faith. Oh. Brukar inte ha frukost på morgonen, eller? Jag upprepade det så, för jag hörde själv när jag sa det att det var jävligt burkigt. Brukar ni äta frukost på morgonen? Och om ja, i så fall vad? Är det en sån som heter en Big Bubble Chugs frukost? Eller är det en sån som heter en lätt hälsokollen frukost? Eller äter ni, har ni en sån röka frukost? Bara kaffe och cig? Zeus Lightning. Zeus Lightning. Jag vet inte vad de gör, men det är som liksom allt annat. I will make you perfect. You will suffer, but it will be worth it. Likheterna med Zelda är rätt så big. De är rätt så gigantiska faktiskt, för helt ärlig. Med allting som ni ser i bakgrunden och sånt där. Det är en sån sak som... Oh my god, vad är det? Klättra. Den där... Den där som inte är sån likhet med Zelda... Är att det är inte så öppna ytor. Alltså, om vi minns Zelda rätt. Vill ni se Zelda? För det kommer komma en tvåa. Jag funderar på att köra med ettan och tvåan. Eller ettan och DLC-erna inför releasen. Men Zelda hade en tendens att vara väldigt... hoppas inte björnen är aggressiv. Den är inte röd så. Som de förra björnarna var. Jag antar att den är snäll. Mannen. Han var på sin vakt, fan, givetvis. Inte sur. Jag är inte glad heller. Vad är det här? Foresight. Så går det. Det där är en någon lila historia. Jo. Istället så är det väldigt... ytorna är väldigt öppna, typ. Och riktigt dock. Jag kunde missa den. Helvetes. Stora öppna fält och grejer. Fan, det är jävligt bra att spela Zelda. Det kommer jag spela istället, men jag direkt. Nej, jag fick en steg om jag var med då. Avsluta med sten. Ja, fuck.
Här flög jag som en gris i knop. Med en gris i knop. Jo. Jo, att Zelda hade väldigt öppna ytor. Där känns som det här är fullspäckat med grejer from the get go. Det är inga sådana stora öppna fält än. Jag ska inte säga för mycket, det kanske kommer. Men det spelar ingen roll ändå. Kolla här, vi har fucking pump grenades i slå på det här. Jag klättrar upp i träden och tar med... Eller vänta, vänta, vänta. Jag tror att jag kan... Jag får luta dem så här. Man kan säkert skjuta ner dem också. Baby. Det är en sån detalj är jätteviktig. Den stora frågan om de här riddarna gör. Om, är ni bråkstakare eller är ni snälla? My mom may have been a naiad and my dad a prostitute. But when you're with us, you're family. Tack så mycket. Betyder att jag kan ta den här kistan då, eller? Det var mycket där. Flower Nectar och Golden Amber. Phoenix, can you autograph a stone for me later? Det som Phoenix har redan fått lite renown. Alla vet vem hon är. Jag tror att de grekiska gudarna delar en hel del samband med de nordiska gudarna genom att det var typ gudar var the same shit typ. Eller gudar var the same shit, jag menar att gudar var en människa fast med extra powers typ. Jag förstår vad jag menar. De var riktiga människor. Kan vi ta en sån och kolla på det här? Och det här är bara mysigt. Så mysigt var det just nu. Där var det. Det börjar närma sig våran hall här. Hall of Gods. Vad finns det Hall of Gods då? Undrar jag mest. Vi ska ju ta hand om det här den stora gigamonstret nu. Jag ser ett gym ser jag, och där har vi Hermes. The sight of the great hall took Phoenix's breath away. This is incredible. All right. Could use some updating. The golem motif is a bit played out. So, we're safe here. Remember that thing I stole from Typhon? It was an itty-bitty piece of his eye to hide this place from his terrifying gaze. You're welcome. You said this is the hall of the gods. Well, where are the others? Vi hittar dem. Let me start from the beginning. With his hand on Phoenix's shoulder, Hermes recounted the tale of Typhon, destroyer of gods. Destroyer of gods. Det är ganska hårt nu. Typhon, born of Gaia, was a terrible, cruel beast who vowed to free the Titans and obliterate the gods. He challenged Zeus for the rule of the cosmos. Fortunately, Typhon was defeated. Damn straight he was. And imprisoned under a mountain where he could do no more harm. I got to get back into that kind of shape. For thousands of years, Typhon festered until Helios was eclipsed and burning stars fell from the heavens. The stars burnt through Typhon's chain, and in an explosion of fire and smoke, Typhon burst from the mountain,
gods had wronged and tortured him. Never again! He vowed. This world will be cleansed. The gods will pay! And so, Typhon sought his revenge. Destroy the veil that separates this hallowed land from the underworld. Let Tartarus walk among the gods! Trample, devour, and turn this life-forged gods to dust! Come, Olympians! Brandish your weapons and face me! You have underestimated my power and work in your hubris! Bow to my unseekable perfection! Oh. Some gods fled in fear. Others stayed to fight. Many were captured. Typhon split them apart, cleaving their essences from them, and transforming them irrevocably. In a final, desperate attempt to save their lands, the gods called on the heroes of old, the last warriors who had more than a few drops of god's blood remaining in their veins. Weak and selfish! Your heroes will exist as shadows of their former selves, serving me forever! The gods had failed, and so had the heroes. But just when all hope seemed lost... So yeah, a lot of fighting and losing. And now you are our only remaining hope to restore these lands to their former glory and save the world from chaos. All we have, Phoenix, is you. No pressure. I kind of lost track of who's who. Is that one with the spiky hair you or Typhon? Forget it. The vanquished gods need to be reunited with their severed essences to regain their power. And then, together, you must defeat Typhon. Yeah. This is honestly a lot. I wish my brother was here. Look, kid, I'm not perfect. I'm the guy who escorted Pandora to Earth for Zeus's sake. But maybe, for Zeus's sake, you're the right hero at the right time. Also, you're literally all we've got, seeing as how everyone else has been defeated. Good luck! I'll be right here, doing nothing. I mean, beginning preparations. Thanks. I think. Oh, there's that face again. Fine. Your best starting point is to reach the top of the other statues on the Golden Isle, so you can track the missing gods. Find them, and they should be able to help you locate their stolen essences. Although, they haven't been themselves, so I'm really not sure. What's that mean? Guess you'll find out. Phoenix, think. What would my brother do? Legiron would probably take on Typhon single-handedly, like when he bested the entire Spartan fleet. Who am I kidding? I'm in way over my head. Resan har börjat, om det är. Resan har börjat. Nu ska vi se vad de andra gudarna har gjort. Det här är ju trubbel nu. Oj, är det här? There's that wonderful smell again. Ambrosia. Ambrosia is life. You want increased protection? Distill it here and drink up. Then, enjoy the ride. One time, Athena downed that whole Kilix and destroyed the entire Greek fleet right after she had sided with them in battle. It was epic. Sorry. Guess you just had to be there. Many of my relatives were. They died. And I told Athena not to do that. But did she listen? No. Hur... Okej. Okay. Upgrade your maximum health. Oh. Men frågan är om jag kan uppgradera det mesta då, eller? Och här har jag något annat. Ja.
gymmet det. This is where you train? Oh gods, no. What a waste of me time. Just cheat using Zeus's lightning to enhance your muscles and stamina. That's what I do. Okay. You're an inspiration. I get that a lot. Okej, så att Zeus Lightning är för stamina. Ambrosia är för hälsan. Vad händer? Vad händer? Nu ska vi se här. Hälsan uppgraderad. Stämmer uppgraderad. Hälsan uppgraderad. Jag hoppas ni tycker om det här. Lämna en kommentar. Vi ska... Nej. Nej. Jag missade loot i helping the enemy, men jag tänkte så här. Oj, vad tråkigt det där var att jag missade loot på den. Jag får ju ta det sen. Jag tänkte jag kommer få ta ett avsnitt, tror jag. För jag såg den så här, baby cakes. Jag vet fan inte hur jag kommer hinna med, för jag tror inte det här är 24 timmar den här kampanjen. Vi har lite problem där, har vi. Delper Boys sus. Jag tror det är där de står och har sin historia just nu. Jag vill ta oss till den statyn då, helt enkelt. YOLO! Oh. Kommer jag träffa vattnet där, eller? Ja, jag drar fram... Drar fram vingarna exakt innan. Oh, wow, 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 wow. Oh. Jag hamnar rätt in i luften här. Aj, aj, aj. Du var inte minnen där. Okej, jag tog mig lite vatten i huvudet här. Pilbågen helt enkelt. Kör bara. Babys, det var intensivt. Det var absolut inte menat att det blir så där intensivt. Det. Jag kände att jag vaknade till där. Det behövdes. Jag äter en äpple nu. Dina pomegranates. Granatäpple, den är sjukt gott. Det är verkligen sjukt gott granatäpple. Vi är på väg till... Jag vet inte vilken gud det är. Det där är... Så alla gudar och sånt där. Jag lovar det. Den grekiska guden är ju fan de bästa. Oj, var en big boy... Åh, mannen! Det är som Big Boy som vi mötte på förut. Och en björn här också. Det är inte bra. Mm. Det känns som vi mötte på svåra fiender just nu. Den här björnen. Om björnen själv ska ta han. Yes.
Jag har inte stamina för det här, det känner jag. Oj, han slår två gånger. Har du någonting att kasta eller? Yes. Aj, jäklar. Ni kommer inte åt mig va? Ursäkta mig. Han dör nu. Wow! De här björnarna var svåra. Några med pump grenades. Anna, behöver vi några stenar eller? Goddammit. Jag kan inte. Dör inte nu. Jag dör inte av det här nu. God damn it. Jag kan inte deflekta de här jävla grejerna, verkligen som. Nej, jävlar då. Ramla ner istället. Tror jag kan lura den även för att ramla ner, eller? Kant. Det måste man kunna göra tycker jag ändå. Baby cakes. Du var för mycket där. Spenderar många ambrosia på det där alltså. Vill du bråk eller? Jag lovar dig, det är du fucking får. Jag fick absolut ingen loot för det, så det är helt onödigt att... Det är helt onödigt att... göra det där. Men däremot kan jag säkert få ner... Kommer grenades här. En till björn. Så länge de inte är två så lugnt. De var två. God damn it. Jag gillar inte alls att de är två. Mm. Okej, okay, det roliga här är att det börjar bli... Okej, okay, det börjar bli mycket nu. Det börjar bli en hel del gubbar. Han har inga problem, han har tagit innan. Men jag behöver känna att... Yeah.
Okej. Okay. Jag måste stanna med den jävla tomten här. Det är lugnt, det är lugnt. Det känns som att man har weak spot för ryggen, tror jag. Han har weak spot för ryggen, tror jag. Vad är det? Tror jag. Dead. Det är rätt så intensiva strider nu. Och ner. Det här är lite svårare. Atlas Burden, okej. Okay. Jag ska inte vara för kaxig nu, för det känns som att vi börjar ta oss an till ställen. Vi kanske inte ska det här. Vi kanske inte ska vara här, är ni med? Alltså, det borde gå. Alltså, jag skulle komma in till de här ställena utan att... Okej. Okay. Nej. Man borde kunna ta sig in till ställen om man inte kan klara dem med de verktyg man har, tycker jag personligen. Annars sitter man här och bara, hur fan, vi ska göra det här, så kanske man ska låsa upp det sen. Det har ju hänt, va? Fast så brukar de säga en hint eller något sådär. Oh my, vet, hjälp mig, hilfe. Baby, vi ska använda den här stilen, ta den hela vägen här, tror jag. Kom. Oh. Så. Jag missade lite pussel för att få igång morgon gärna nu. Då drar du igång då. Då drar du igång lite sån här fläkta. Nej, det bara flög för långt där.
Nu blir jag intresserad, för här finns det någonting tydligen som... Jag har lite missat kistan så som jag gjorde sist. Ja, vi putter ner och ser vad som händer. Den borde åka upp hela vägen då. Ah, jävlar. Så gör det igen, vet du. Och ramla inte ner nu. Putten. Nej, nej, nej. Jag klippar det. Har jag klippt det eller inte? Det får ni se. Och in med den här hålet. För den här hålla på lite. Det var no easy task. Över dig. Snyggt där. Nu kommer en till boll här. Perfekt. För vi rör inte dig. Jag kan inte lyfta den så för jag är inte strong nog, tror jag inte. Man kan anta att man kan uppgradera sen. Det där. Så. Vad drogs igång nu då? Kan TC bli lite tråkigt efter en stund? Eller? Nej. Det är upplevelsen. Det är mysigt, va? Jag tänker mig att det här är en svårighetsgrad på 2. Det är mycket vi ska göra här. Det är mysigt. Färgskalorna. Där har vi kistan. Baby cakes. Åh, hur ska vi ta oss dit? Mm-hmm. Vad kommer idag då? Idag kommer en Pokémon-video, tror jag. Överlag också, förutom det här. Jag bara... Bara tappa mig där nu. Vad spånar du nu? Ja, vad dumt. Oh, det är jävligt dumt det där. Så det ljuga för de här mängden arbete man måste göra för att få tag i det lootet. Kistan är borta på andra sidan. Den är huge. Nu här gör någonting. Om vi får en till boll här, det här varit kul. Men det får vi inte just nu. Då ska vi ta den över hit. Där har vi den. Det blir lite mer konkan av den, men frågan blir värt det. Det ska vi få här nu då. Jag inser själv att min kamera är i vägen, så jag kommer berätta för er vad jag får. Och jag fick 2 stycken saker. Nej, jag fick en sak. Cyclops Armory Set. Vad är det här? Envy of the One-Eyed Giant. If Cyclops see you with shiny thing will be taken by Cyclops. Jo, den måste tråka. Vad har hon på sig? Men vad gör den då? Stopp och belägg lite nu. Är det bara kosmetiskt det där? Är det kosmetiskt? Ja, det är faktiskt kosmetiskt det. Så att man har armorn fast den ser annorlunda ut. Ja. Det får det funka, tycker jag. Men fick jag bara kosmetiska nu då? Vi har... Vi är snart färdiga med den här. Gud, det här avsnittet... Fick vi gjort mycket ändå? Ja, rätt så mycket kan jag tycka. Inga större huvuduppdrag eller så, men det var en trevlig resa.
Jag puttar ner dem här nu. Ja. Jag kommer klippa ner den här också. Att, jag kommer klippa ner den här så att vi inte behöver se hela den här, känner jag. För att den här är... Pussel är kul, men att se om jag puttar en kula så länge. Så kul är det inte. Jag fick Swiss Lightning nu. Jag väntar med de här Swiss Lightning på mina grejer. Ifall det slår så att de kan brukas till något annat också. Hur mycket Swiss Lightning användes egentligen för... Oj, vad händer? What was that? Oj. Bolt from Blue, a new quest. Okej. Jag vill fortfarande... Men du... Oh, vad stod grymme sig den där? Pillar hon slog här. En lura, en lur. Är det någon som gömmer sig i buskarna eller? Tycker jag hör någon i buskarna alltså. Riktigt. Ja, jag hade en känsla. Det är två sådana tjockisar. Vet du vad? Vi går upp och tar den här Athena-statyn här. Eller Athena, jag vet inte om det är riktigt, men... Björn och grejer. Är det så mysigt? Svamparna dör också. Kommer hinna dit, eller? Inga problem. Goddess of Love. Maron, vad är det mysigt? Det här är så mysigt. Jag behöver mer pomegranates gärna för att jag har... Oj. Phoenix stumbled upon a winged creature, easily mistaken for a fairy. However, its true identity would soon be revealed. So, what is it? Phoenix would need to free it to find out. Yeah. But you can tell me now. As Phoenix freed the small creature imprisoned on the isle, she let out a cry, which meant, great hero, I am but a piece of Nike. The goddess of victory, please free the others, so I may return to my full glory.
They won't win without Nike. She's like a glove or a thing you wear that protects you while running. A helmet. Can you please respect my narrative pacing? Klockrent. Oh, Ambrosia. Nice. Nu har vi klätt upp hit. Men frågan är var... Tror du ser ut på handen då kanske? Eller? Jag tar för givet att du ser ut på handen. Goddess of love. Om inte så är det guft. Nej, det skulle vi. Ah, the valley of eternal spring. Its highlights include a massive tree that reaches up to the heavens. The Hall of the Gods. Eros's palace. Oh, I'm glad he finally got his happy ending. And a palace belonging to the goddess of beauty herself. Of course Aphrodite would claim the prime real estate with the best view. As long as she's safe from prying eyes, I'm happy. From such great heights, a fluttering of birds, feeding from the most beautiful apple tree, caught Phoenix's eye. Phoenix was about as high as I was when I thought marrying Aphrodite off to Hephaestus would stop the other gods from fighting over her. Yes, that view from Mount Olympus is something else. I haven't seen it in years. You're not getting that high again, so stop asking! Madon. Foresight. Men. Det är allt vi hade för idag. 3 december. Är det på oss. Hoppas ni får en jättebra dag. Hoppas ni får en trevlig morgon. Och att er dag startar bra. Jag tycker det är jättekul. Det är mysigt som bara den. Jag ser fram emot att köra. Fortsätta den här resan. I morgondagens avsnitt av Immortals Phoenix Rising. Många pussar, många kram på er. Lämna en kommentar och tumme upp. Har du gött? Hej. Har du kaffe kvar eller? Då är det faktiskt. Lite kallt, men det funkar ändå.